Hej! Tillhör du en av de golfarna som gör chippningen till någonting mycket svårare än vad det behöver vara? Lugn! Idag ska vi gå igenom grunderna och jag ska lära dig hur du gör chippningen till någonting mycket lättare och roligare. Klubban ska placeras längs med livslinjen i den övre handen. På det viset greppar vi väldigt långt in i handen och kommer ta bort rörelse från handleden. Skillnaden mot att slå ett vanligt slag är att vi då placerar klubban mer ut i fingrarna, på det viset. Alltså, in i handen längs med livslinjen. Den undre handen placeras precis som vanligt under till med ert vanliga grepp. Då fortsätter vi med uppställningen. Uppställningen vid en chip bör vara lite tajtare mellan fötterna än vid ett vanligt slag. Vi placerar in bollen mitt för kroppen. Lägger klubban in till. Lägg några extra kilo på den främre foten. Vill du greppa ner så föredrar vi att göra det för att få bättre kontroll över klubban. I den här positionen så kommer sedan rörelsen till. Rörelsen är en pendel där vi försöker röra armar och axlar bakåt. Vi pendlar igenom fram, fullföljer rörelsen med lite rotation i axlarna. Det som är viktigt vid chippen är att vi alltid slår neråt. Ner i gräset och igenom. För er som vill ha ett hjälpmedel till era chippar och för att undvika eventuell duff som många hamnar i, så är det här med trycket väldigt viktigt att vi bibehåller det på den främre foten. Problemet kommer när många lutar sig bakåt och så vill vi hjälpa bollen upp med hjälp av skopning i handlederna. För er så räcker det med att ha en siktpinne till hjälp. Om vi placerar en siktpinne på insidan av den bakre foten på det här viset så kommer vi tvingas att slå ner på bollen. Vi återigen placerar vikten på den främre foten och så försöker vi slå ner och igenom utan att träffa pinnen. Vi fortsätter med ett annat chipslag, nämligen tåchippen. Tåchippen är ett bra slag att använda dig av när du ligger i tjockt gräs där du inte riktigt kommer åt bollen samt vid tillfällen där du ligger nära green och ska chippa in mot en green som är otroligt snabb. Vid det här tillfället så använder vi sjuan och ställer den på tån. Går vi nära, vi ställer klubban rakt upp så att tåspetsen går i. Bara framkanten av klubban går ner mot marken. Vi placerar bollen mitt mellan fötterna och greppar klubban som om det vore en putter. Härifrån ska vi sedan slå en chip. Klassisk puttrörelse. Rakt bak och igenom. Rakt bak och igenom. Nu har vi övat lite olika chippar. Så tänk på att alltid greppa klubban mitt i handen. Undvik handledsrörelse. Jobba med en pendel. Välj klubba efter läge och hur mycket den ska rulla. Och slå alltid ner på bollen.